Hej och välkommen till Lundbergs filmklassiker. Jag heter Magnus. Och jag heter Lennart. Hej, hej. Och idag så ska vi snacka dokumentärfilm. Men även dokumentärfilm är ju en filmgenre. Jajamensan, och det handlar om den andra i en dokumentärserie, nämligen Ett anständigt liv. Ja, den första hette ju Den kallar oss mods, den andra Ett anständigt liv och det tredje heter Det sociala fallet, eller Sociala arvet heter det, och så finns det även en fjärde film då, en typ av epilog. Jaja, och vi pratar om Stefan Jarls filmer, den så kallade mods-trilogin kallas den för. Ja, och i De kallar oss mods då får man ju följa Kenta och Stoffer under det glada 60-talet när de lever livet och föraktar arbetarna och ja, sitter och dricker billigt rödvin under någon bro liksom. Och röker hasch. Ja. Sådär. Man kan ju tänka sig då att jag i min ålder skulle kunna inte vara ja, i den generationen då. Men jag känner mig faktiskt yngre än vad de gjorde. För de här är alltså, även om de bara är några få år yngre än mig. De kanske skulle varit en liten bit över 70 idag. Men så känner jag ändå inte igen mig i det där. Och det kan ju hända, även om jag bodde i Stockholmstrakten på den tiden, så var jag inte på de här ställena. Och så jag känner inte igen mig ett dugg ifrån miljöerna i De kallar oss mods, och ännu mindre ifrån Ett anständigt liv. Som ju är mera misär kan man säga, än vad kallar oss mods är en mera glad film och en ja, lite rolig film på sina sätt. Och så är det briljanta med Jarls dokumentärer då är att man får följa de här karaktärerna liksom med 10 års intervaller då. Så den första är på 60-talet, den andra är i slutet av 70-talet och sen får man följa dem igen då under 90-talet och se hur det utvecklar sig. Under 60-talet så var de glada och liksom naiva ungdomar, men sen så kommer ju heroinet in i Ett anständigt liv och alkoholen och cannabis. I början så kände jag när 26an fanns här på Drottninggatan alltså. Så kände jag ungefär 4 stycken som sålde hasch, alltså. Det var svårt att få tag i hasch. Och nu under de här jävla 12 åren alltså, så är heroin lättare att få tag i än en varmkorv i den här jävla stan. Ja, så det är som jag sa, det var rena misären, framförallt när det gäller en av huvudpersonerna, Stoffer, som nu då blir påverkad av det heroin han hela tiden tar och överdoser han tar. Och dör under inspelningen. Ja, precis. Hur mycket av de här scenerna som är tillrättalagda och hur mycket som är genuint, om man säger så, dokumentärfilmad, det kan jag inte säga, men naturligtvis så finns det en struktur och en tanke i den här filmen väldigt tydligt. Och han använder sig av till exempel musik för att skapa den rätta stämningen på ett sätt. Och där jobbar han ihop med Ulf Dageby. Så är det. Och Stefan Jarl har ju fått mycket kritik då för att han tillrättalägger scener och så vidare. Men jag vet inte riktigt om man kan kritisera han för det. För det är ju saker som har hänt även om han filmar dem i efterhand. Till exempel som Kenta torka blod och efter hans mor har mördat en kille. Det har han ju gjort, men det kanske inte just det tillfället han filmar så att säga. Ja, vi har ju en sån här diskussion som pågår nu om en alldeles modern dokumentärfilm. Så det finns ju en diskussion idag. Hur mycket får man tillrättalägga och så vidare. Vad tycker du där? Det beror på vad man är ute efter. Man är ute för bara liksom skildra sanningen och sånt som har hänt. Liksom. Då kanske man... Men det är ju inte det Stefan Jarl gör i sina filmer, och tycker jag i alla fall, utan det han gör det är ju skildra liksom deras liv, en viss stämning, hur de har det, liksom hur de lever, och då tycker jag inte att det är helt fel att använda liksom även sådana där grepp. Precis, för att
De blir ju lite grann av skådespelare nu, framförallt Kenta då i det här som då låter sig regisseras, men han är säkert också med och påverkar själva handlingen då. Allvarligt, Gösta, det är inte frågan för att jag gapar på det på något jävla sätt. Alltså. Men här, man blir ju smådeppad. Man hör att du ligger och dör överallt i hela stan. Alltså. Här, vi har i alla fall varit polare så jävla länge. Alltså. Hur många gånger har du dött? 3 gånger hittills. Hur fan har du hört alla de där grejerna? Men det är ju folk som har ringt hem till mig så här. Ringer de hem till dig och säger när jag dör så här? Nej, men de ringer, ja, nu är Gösta där igen. Du vet ju djungeltrumman. Har du lyssnat så här, Kent? Jag tar en tjosan ibland så här. Det har blivit lite häftigt ibland. Det finns ju andra scener alltså som är några av de mest otäcka man har sett då, när folk sitter med sprutor inne på någon toalett på T-centralen eller utanför Sergels torg. Alltså fruktansvärt otäcka scener tycker jag att det där är. Mm. Och om jag inte missminner mig tycker jag såg ju någon dokumentär om den här inspelningen att Stefan Jarl fick frågan om han ville se någon skjuta heroin då. Han hade väl sagt nej då, men blev övertygad av den här människan och ändå följde med in på toaletten liksom och se hur det gick till. Och det är ju väldigt, väldigt starka scener liksom, när de sitter och ringer verktygen i toaletten och så vidare. Så det är ju otroligt obehaglig film. Kenta blev ju lite grann av en stjärna efter den här filmen då, och började ju uppträda med sin gitarr och sjunga sånger och skriva musik och vara med i festivaler och så vidare då. Legendarisk för de som håller på Bajen också. Ja, precis, va? Så att det är ju, ja, det blev ju, han blev ju någonting av det där. Däremot Stoffe, som ju var med i första filmen och kanske var den mera var ännu mera huvudpersonen än vad Kenta var i första filmen, vill ju uppenbarligen inte vara med i den här filmen speciellt mycket, och han försvinner ju en gång när Kenta konfronterar honom och han bara går för att han klarar inte av att diskutera sitt missbruk. Nej, och Kenta och Stoffe har väl liksom gått skilda vägar då efter Mods-filmen, för då var de ju bästa vänner då. Men Kenta gick mer in mot alkohol och cannabis och Stoffe gick på liksom heroin och lite tyngre grejer, och då skildes de ju åt i sitt missbruk då. Men det är ju inte bara en skildring det här av två stycken personer och vad som hände i Stockholm, utan det är ju en skildring av den här världen i Stockholm med prostitution, med narkotika och med de som lever utanför samhället då. Vad är det han vill säga då, tycker du? Nej, han försöker skildra den om liksom de mörkare sidorna av samhället. Liksom, man har ju väldigt lätt att skjuta undan dem, för att det är ju inte så kul att se på. Men det är ju något som alltid kommer finnas där. Jag menar, idag har vi väldigt mycket missbrukare. Vi har sådana som inte har något hem och så vidare. Men det är ju lätt att man kollar över axeln liksom och bara går förbi istället. Men här är ju Stefan Jarl väldigt uppsökande och verkligen försöker skildra hur det är att leva i den här situationen. Men har han några lösningar på problemet då? Jag ser inte det. Alltså lösningen skulle möjligtvis vara att försvinna någonstans till en gård i norra Sverige som han faktiskt själv hade gjort under vissa sommarmånader och som man ville att hans son också skulle göra. Men är det en lösning? Skulle du inte vilja bo här, Patrik? Va? Nej. Varför då? Jobba i skogen och bli stor och stark. Det är kul här istället för det här Jakobsberg bland betong och skit. Här har du i alla fall naturen. Eller hur? Va? Tänk att gå här och spatsera i lugn och ro. Inga som jagar. Nu ska jag göra det och nu ska jag göra det. Va? Får gå här och ha sin egen lilla tid. Alltså. Gillar du inte det alls? Nej, du är ett stadsbarn. Men du behöver ju inte ha lösningar som dokumentärfilmer, utan det han gör är att peka på ett problem. Sen behöver ju inte han lösa det och fixa världen. Däremot är det ju väldigt bra liksom att visa de här sidorna av samhället som
som det inte är så många som bryr sig om man ska vara riktigt krass. Alltså. Ja, det är några av de kanske också starkaste scenerna, förutom de som handlar om själva injiceringen, är ju då när folk ligger på marken och vanliga svenssons bara går förbi och bryr sig inte vad som kan ha hänt eller så. Va? Lite otäckt då, att man, människor som inte bryr sig om andra människor som befinner sig i misär eller inte vill hjälpa till. Det är också en sån där tydlig scen som jag minns ifrån den här filmen då. Ja, en annan stark scen är ju när de här prostituerade snackar om hur det är att vara prostituerad och hur de får stryk och så. Men de måste ju hålla på sådär ändå liksom, för att annars har de inte pengar att köpa heroin för. Liksom. Det styr ju hela deras liv. Alltså. Jag tar fram gummi sen, jag ska ta gummi. Ja, men du var ju med och köpte det nu, säger jag. Så här. Sen kom inte jag ihåg honom, så vaknade jag upp först. Då slog jag pall i golvet. Så här. Och vaknade. Och jag blev så jävla här är jag chockad. Alltså, för det där kom så häftigt på mig. Alltså, förstår du? Fick du oss med? Jo, det stalsgällde. Så jag bara slog i gatan. Så här. Eller ja, precis. Om man ska dra in 1000 eller 1500 spänn om dagen på den tiden, så är det väldigt mycket pengar. Och såklart att det är, han har lyft fram en värld som är väldigt otäck och känns främmande säkert för de flesta, men som finns där och måste också synliggöras bara av det skälet. Och tyvärr så kommer det nog alltid finnas där ändå. Och det finns ju inte så jättemånga dokumentärer, i alla fall från Sverige, som berör den här problematiken. Den enda jag kommer på är väl heroin då, från början eller mitten av 2000-talet eller så. Också väldigt stark film, men jag tycker Stefan Jarl, när jag väljer ut Kenta och Stoffe så känner man dem från filmen innan liksom, då det byggs upp ett band till de här personerna på ett annat sätt än vad det brukar göra i dokumentärer. Och sen har jag den möjligheten då, vilket jag använt i alla filmer utom den första, nämligen att använda återblickar, använda gammalt material när han plocka fram det på så sätt, visa på utveckling och så vidare. Nej, skicklig är han, och han är ju en föregångare i Sverige. Det finns ju ingen annan som har gjort film på det sättet när det gäller liksom att skildra missbruk i Sverige på det sättet. Så var han ju först, vad jag kan minnas åtminstone. Nej, men precis. Samtidigt så märks det ju att han håller ju av Kenta och Stoffe. Han, liksom, han känner för de här människorna, och en dokumentär har så lätt att bara bli liksom, det blir som en vägg. Man är bara betraktare, men det känns som Stefan Jarl också är en del av den här världen och faktiskt bryr sig om dem. Ja, och om man då liksom håller kontakten under så lång tid som man har gjort ända fram tills båda är döda, så visar det ju då att han inte bara filmar och sen lämnar dem i sticket sen, utan att han verkligen försöker hålla kontakten på olika sätt. Och så. Men är de här filmerna relevanta idag då, tycker du? Ja, absolut. Den här problematiken är ju högst sagt liksom levande idag, och jag menar, folk kommer att leva så här och folk kommer att styras av drogerna och man kommer att sopa problemet under mattan liksom. Så att ja, de är i allra högsta grad relevanta idag, alla tre filmerna faktiskt. Ja, det är de. Jag gillar dem inte, men jag tycker ändå de är bra. Nej, jag tycker det är väldigt bra dokumentärer fortfarande, och jag skulle absolut slänga iväg en rekommendation på alla tre. Ja, precis. Va. Nu tog vi ett anständigt liv i och med att den är kanske mörkast av dem. Så är det. Och det är väl den som berör mest också. Den är obehagligast att kolla på, skulle jag vilja säga. Ja, och men det är ju inte den första filmen, utan den första är ju Vi kallar oss mod, så att om man vill se alla tre så bör man kanske börja i kronologisk ordning. Ja, absolut. Men nu skulle jag vilja tacka för att ni kollade på denna video. Så får ni gärna trycka gilla och så dela och prenumerera. Syns vi nästa, va? Jajamensan, ha det bra. Hej då. Ha det gott.